Ska vi fortsätta med, det kunde ju vara lite olika när det gällde att gifta sig. Det var ju så för att när man gifte, den som inte hade blivit gift, om vi säger, som blev kvar, om det var en kvinna, så fick hon faktiskt vara ogift, vara hemma och ta hand om sina gamla föräldrar. Och det var det många som inte tyckte det kanske var lite roligast, men man ville gärna kanske skaffa sig en idé. Men vi träffade på en som tyckte det var ganska bra omgift. Och det var från en kvinna på Rurö som hette Gulli Hansson, som vi fick en sång som hon hade fått av sin moster Agda Rudin, född på Rurö. Och hon sjöng gärna den här visan. Och den har också funnits i skillingtryck från 1800-talet. Så, och då är det ju som Lilian sa, kanske inte exakt samma personer, utan det blir ju för det mesta på hörsägen. Och då kan vi ändra lite grann så det blir inte exakt samma. Men så här sjöng Agda. Vad det är skönt att vara, och ge mig tängslar i någon skara, som plockar kvinnans frihet bort och gör dess glädje liv så kort. Kära flicka, hör och lär dig vad du som frulid vill för dig. Du är ju endast glad och fri mot hustrun i sitt slaveri. Lära och sjunga lov till mannens ära, för det han är så vit som god, men prövar kvinnans tålamod. Nej, vänta bara bröllopstiden, med all sin fröjd är snart förliden. Då tänker skämt på en annan håll, och kärleksstämmor stäms i moll. Då börjar äkta himlen mula, och äkta mannens panna mula, och äkta sällheten blir all, och äkta kärleken blir kall. Att ha en man med sura miner, som knappast tål att sola skiner, då har man nöjet med. När ogift du i sök vill göra, så slipper du att med dig föra en karavan av ungar full, och kärleksplantor lull, lull, lull. En fri som fågeln vill jag bliva, och är min hand och hjärta giva åt någon här. Det är ett fast, beslutsamt ord. Ja!